god morgon. Ska du säga god morgon till vloggen? Nej. Inte? Idag är det tisdag. Vilket innebär ett nytt avsnitt av podden. In och lyssna. Idag gör Nicole entré. Men idag ska i alla fall jag ha en fullspäckad dag. Men en så fullspäckad dag som en sjuk person kan ha. Jag är frisk, men jag säger att jag är långtidssjuk. För att alltså det kommer och går. Och det första som ska ske är att vi ska på visning på lägenhet. Vi behöver bo större. Så att vi har gått på så mycket visningar. Men lyckas typ aldrig hitta något. Alltså vi känner aldrig så här. Sen har jag ett möte, sen ska jag träna. Ja, det ska du. Och det var min dag. Och det är ungefär vad jag orkar med på en dag. Men ni ska också följa med. Hoppas ni tycker att det blir kul. Ni har sagt att ni vill ha. Nej, inte idag. Balett är på måndagar. Ni har önskat mer vloggar. Då kör vi vloggar. Det här är så typiskt vår familj. Alltså så typiskt vår familj. För att då har jag gett frukost till båda barnen. Klätt på L. Och han har då gått och tagit tanravels och liksom plackat tänderna. Och så här ser jag ut. Och vi ska åka om 5 minuter. Jag har precis tvättat mitt ansikte. Alltså jag fattar bara inte. Han har tagit sig tid, han har speglat sig. Sen svetsade jag iväg honom. För att jag ville hinna äta frukost. Och då säger han så här. Liksom då började han skrika mig. Det tycker jag faktiskt är helt sjukt. Vi får reda ut det när jag träffar honom. Men alltså jag har liksom inte hunnit någonting. Och han tycker att så här. Killar, men jag antar att ni har samma problem. Och han vill inte, han bara, jag vill inte bli smutsig, jag kan inte tvätta av fej. Men bara, förlåt. Någon måtte vara ändå vara. Still obsessed. Här är alltså det en mamma hinner. Tanravel, quick deo. Jag ska se om jag ens hinner borsta håret. Nej, jag måste hinna borsta håret. Jag har klätt på fej, alltså du vet, nej. Jag är glad att jag är frisk och inte sängliggande. Så jag kommer inte låta det här vara en dålig dag. Häskling! Okej, det jag vill säga, det är de här byxorna som Mimmi Kapell. Alltså, det var i typ lördags så var det Janni som la upp att hon bara, åh, det är det skönaste ever. Och jag skulle till parken och jag tänkte jag vill också ha på mig det skönaste ever. Så jag testade dem och alltså då gick den viral skulle jag säga. För alla började lägga upp dem och de är så sköna. Alltså de håller inne allt. Och de är så skönt tydliga. Och ser de liksom utsvängda. Det här är liksom anthem till det jag liksom klär på mig. Men David hade lugn och ro. Kom fej. Det här är liksom min frisyr. Man bara, vad fint det blev. Vad fint med sån här sidecut eller vad det heter. Som folk har i rapvideos. Det är med David också. Han under inga omständigheter kan hantera stress. Alltså han blir galen. Alltså galen. När det blir stressigt. Alltså han tappar det totalt. För nu var det verkligen så att igår, jag brukade vara med att vi åt frukost imorgon. Så vi kan väl lämna det lite tidigare. Ja. Men han är, alltså, era killar såhär, snälla säg att era killar också är så här. För jag menar, jag fixade 3 tjejer på morgonen och lyckades ändå i tid. Och han får vara sig själv. Han ska spegla sig, han ska hålla på. Man bara, vet du vad dude? You're taken anyways. Tycker du att det är rimligt, eller tycker du att det är, alltså, sjukt? Att du klädde på dig, du gick, tog tanravel, borsta håret, valde kläder, tog av dig din tjocktröja, bla bla. Och jag matade och klädde på 3 tjejer. Ja. Är inte det sjukt? Och du klagar. Nej, och jag ska också berätta varför. Kör nu. För att om inte jag gör det, då kommer jag inte vara färdig. Och sen kommer ni vara färdig, då kommer ni stressa mig och säga, nu går vi, nu går vi. Du var ju ändå inte färdig. Nej, förstår du då? Ja men vad, liksom, jag fattar om du ska på Oscars. Jag har en bot där fram. Ja. Och vem fick den boten? Du. Hörrni, jag vet inte vart den här dagen tog vägen. Men det är helt sjukt. För när jag väl har energi. Då brössar jag på. Och det är där jag är nu. Idag är en dag då jag har energi. Och då är det jag som kör på. Så jag har suttit i möten. Jättefin lunch. Men jag filmade ingenting. Men vi var på frukost på Broms. Jag, Fej och David. Det var jättemysigt, eller hur Fej? Det var mysigt älskling. Och sen, vad heter det, så var vi på visning av en lägenhet faktiskt. Vi försöker ju hitta ett nytt boende och hissen var trasig, var bra. Så jag kände mig som Alexander Bring. Och fick absolut bära runt på fej och bilbarnstolen och väskor och fan vet jag. Sen ska jag vara helt ärlig med er. Så drog tiden iväg och då behövde vi skynda oss hem, jag och fej.
skulle sova sin nap och jag skulle ta det här mötet då. Så det var det som hände och då var det ingen mer med det helt enkelt. Nu ska jag i alla fall träna. Och det är det jag vill säga att jag ska göra. Jag ska träna på Mimmi Kapells studio. Det är ungefär den träningen jag kör. Just det, det var det jag ville säga. Att eftersom att jag har varit dålig så mycket så när jag väl mår bra, då brassar jag på. Men ett återkommande mönster som jag har sett är att jag har blivit sjuk efter varje träning. Så nu håller vi på att utreda allting med min läkare. Och därför så ska jag träna och se om jag blir sjuk imorgon. Så att vi experimenterar här. Och varje år tycker jag typ att man glömmer det här slasket. För man klagar så mycket på snön när det är kallt och snö. Men det är ju fan inga problem jämfört med slasket. Och jag lyckas också ta med en kompis på det här. Alltså det ska bli kul. En kompis till mig som har barn i samma ålder som Faye och vi gick gymnasiet ihop. Men nu är jag så sen, jag försökte vara i tid. Men det har jag inte varit i tid till någonting sedan julen 95. Så att nu ska jag pinna på här lite. Ni vet ju att det är viktigt för mig att vara transparent med er. Och jag vet tyvärr faktiskt inte hur ni gör det, mam. Nej. Jag kan inte vara nu. Jag håller på att bli sinnessjuk. Och det var det jag ville säga. Jag vet inte hur ni gör det, mom of two. Men alltså, en eftermiddag hemma och mitt hem ser ut som... Oj, min lins är helt liksom... Det enda sättet för mig att träna var att låta Faye leka med min vloggkamera. Men alltså mitt hem, alltså jag vet inte. Sätt dig älskling, nej, sätt dig bara inte om. Alltså vi har lekt affär med kläder, det är liksom... Alltså mitt hem har förfallit. Alltså det är allt jag har att säga. Så här ser det ut, jag har inte skjutit in lådan. Det här är liksom... Tvätt. Faye. Vart jag än kollar, överallt är det kaos. Okej hörni, idag är dagen kommen då jag som alla andra ska testa att lasra bort mitt hår. Alltså ni som är mom of two, eller ens mom of one, ni vet, man hinner fan ingenting. Så allt som man kan optimera, eller som man kan liksom outsourca, det bör outsourcas. Så jag ska testa, se om det här gör ont, hur det här funkar och ni ska få hänga med, såklart. Vi är nu alltså osams för att David försöker impa på mig genom att ljuga och säga att han har köpt AirPods. Fast jag tror inte att han har gjort det. Han säger att han har köpt 3 par, det är jag som har köpt alla till honom. Jag tror inte att du har köpt AirPods, du har fått alla mig, du har fått mina gamla lite hit och dit och jag köpte ner mig i USA och så. Så du menar att jag måste hitta kvitton på AirPods? Nej, och då säger jag så här. Alltså om man köper AirPods, då säger man ju det till den man bor med. Jag köpte en AirPods idag. Det här var 2 år. Till och med David stoppade till och med en man i hissen och bara, hade du sagt att du hade köpt AirPods till din sambo? Och han sprang ut ur hissen. Alltså lämna mig utanför det här. Fast han höll med mig först. Och sen märkte han hur pulsen gick upp i hissen. Och då sa han, lämna mig utanför det här. Vad tycker du, älskling? Jag tror att du tycker att du är knäpp. Just det. En annan grej som jag har fått veta, David, är att det här är en del av skyddet. Visste du det? Ja. Så vart ska den vara när man kör? Mitt emot. Nej, absolut inte. Nej. Den ska vara rakt. Fick du lära dig det? Är du on fire idag? Alltså? Jag är inte on fire. David, jag ska komma in i morse. Oj, för det första vaknar jag och Faye varje morgon av tjafs. Elle och David tjafsar varje morgon. Och i morse kommer Elle in och bara, pappa trycker in bröd i min mun. Och då...
glömde bara att folk stunkade illa. Jag sa ja, men va? Och då sa David, hon var så jävla, hon är så jävla långsam. Alltså man, hon måste bara äta i sin takt. Det är ingen som hetsar dig. Du är den långsammaste jag vet när det kommer till att äta. Ja, så det är det. Att vi vaknar om varje morgon. Och sen kommer David in då. För då skulle Davids mamma egentligen vara med Faye nu. För jag ska ju lasra mig. Den kommer inte ramla. Och då vet du det, det var det du försökte va? Ja. Och då vet du det, så sa i alla fall David, du har inte förklarat ordentligt för min mamma. Och han har den tonen. Alltså han har den här tonen. Det är faktiskt orimligt. Det som är riktigt orimligt. Han borde kommit in och bara, vet du vad, det som är riktigt orimligt. Det är lite oklart nu, min mamma fattar inte riktigt vad grejen är. Hur har du planerat? Det som är riktigt orimligt, att det enda du gör i dina sociala medier är klagar på mig. Men David, det är för att det är de andra jag pratar med som inte är dig, eller L, eller F. Så du har inga andra vänner? Nej, ni är mina enda vänner. Det är de enda som förstår mig. Men tycker du inte att du har lite otrevlig attityd? Alltså, lite aggig, till och med Buster tyckte det när du bara, hör du inte vad jag säger? Så sa du. Vi kan ringa upp Buster och fråga faktiskt. Så vi kan reda ut det här, en gång för alla. Ring också medlemmarkt, kolla så att de kan fixa fram kvitto som är nära på oss. Buster, visst i morse när David kom ut från toan var han aggressiv? Du sa det i alla fall, jag hörde inte. Men sluta. Alltså fan vad ni är. Alltså Buster, du hörde att han skrek, hör inte vad jag säger? Nej, jag hörde inte det. Ja men sluta. Du hör allt jag säger när du pratar med David. Men du hör ingenting. Nu ska jag vinka till våra barn. Alltså ni fattar ju vad jag har att göra, men jag kämpar på. Nu är jag här och vi ska testa. Det kommer inte göra ont va? Det känns lite grann. Men, jag är faktiskt livrädd. Jag hatar ju smärta. Alltså jag hatar smärta. Men jag tror att det blir bra. Vi testar. Jag har mycket att tänka på. Man får inte ta deo. Jag tog deo. Jag är livrädd. Maskinen låter ju fan. Men så skönt att slippa. Hur länge håller det här? Man måste göra 6 gånger. Min 6 gånger. Men det och det håller för evigt? Ja. Oh my god. Är vi hemma efter dagens alla bestyr. Och jag känner mig fylld av energi till skillnad från min familj. För min familj är på botten. Elle är trött, Faye är trött och hungrig. David är trött. Ja, men jag, eftersom att jag har varit dålig. Så när man väl får en dag bra energi, då är man ju liksom, I'm on top of the world, hey. I'm on top of the world, hey. Jag glömde absolut min vloggkamera hemma. Men jag tycker ändå att ni ska få följa med genom min mobil. Och det jag vill säga är, vi ska då hem till Erik och Hanna på middag. De bor ganska nära oss. Och det som är nice är att vi då har packat vagnen med filtar och åkpåsar. Och har med pyjamas till barnen och ska gå dit, äta middag. Och sen kommer de få somna i vagnen när vi går hem. Vi har packat leksaker, eller packat en del leksaker. Men jag vill bara säga att det är så goals. Faye har varit lite liten för att kunna göra så. För hon har liksom inte haft någon struktur. Hon har inte kunnat komma till ro. Men nu har hon börjat göra det. Jag har rutiner och struktur. Så att jag är faktiskt skittaggad. Det är så mysigt. Jag älskar att vara med mina barn. Så helst gör jag ingenting utan dem. Och David är på ICA och ska köpa ingredienser till Margarita. Spice Margarita. För vi tänkte köpa blommor, men sen kom vi på fan tråkigt, vi tar med oss en drink istället. Så där är vi. Hej tjena. Hej tjena. Hej Bajson. Jag gillar inte när du säger så väl, Bajs. Skärpning med det där. Okej, nu har vi kommit till vår destination. Och självklart är ju, vi kommer inte komma under honom 5 jävla öre. Men vi är hemma hos Hanna och Erik. Och barnen är med.